Tjena, Jon här och jag är tillbaka på YouTube. Och det är en ny liten FIFA-video faktiskt. Det var jättelänge sedan jag gjorde en sån här video. Ett tag så slutade jag spela FIFA. Men nu har jag börjat igen. Och jag har fixat ett jävligt bra lag. Enligt mig. Jag vet inte om, alltså det är inte så bra ratings. Men det är så här. Alltså om man kollar på deras stats. In-game stats. Inte den som står på kortet då, så är den jävligt bra. Så i alla fall, så nu har jag. Ja, jag behöver inte ens säga. Ni ser ju namnen. Ni kan ju pausa om ni vill kolla vad de heter. Men i alla fall. Så jag tänkte bara köra ett game. Se hur det går egentligen. Och hans lag är ett fullt brasilianarlag. Jag vet inte. Men han har bara brasilianer i alla fall. Så ja. Jag tror jag har den där uppe till vänster. Och han är riktigt dålig. Har jag för mig. Men jag är inte säker. Nu ska vi vinna den här matchen 2-0 eller 3-0. Betta jag på. Okej, man kan inte betta på två saker, men. Oh, mina defenders är riktigt bra. Oh, här är Dybala. Han är så sjukt bra. Se, han har jättebra acceleration, så han liksom tar detta. Perez, great tackle. Kom igen. Hinden. Keita, han här är grym. Nu Dybala. Ni ser bara hur bra han är. Det är Messi. Rate 74 spelare mot typ massa typ 80 plus ratade. Kom in, Dybala. Igen. Gör det igen. Nej, okej, okay, David. Det där hade varit typ rött om jag hade satt han. Alltså, mina tacklingar är on point today. Men jag är för dålig. Jag har anfall. Jag har haft ett anfall som är bra. Det som har varit bra. Nej, skojar du? Loris förresten. Om ni vill ha en bra målvakt på FIFA, köp Loris. Eller Juris. Nej, men köp helt enkelt han här, ni ser på tröjan. Han är hur bra som helst, han räddar allting. Inte allting då såklart. Men jag har sett några gånger han bara släppt in ett jättelöst skott så här. Men för det mesta så är han hur bra som helst. Så jag rekommenderar verkligen att skaffa han. Okej. Rage quit. Nu har jag jävligt lite spelare här nere. Så vi får. Nej. Okej, vi lägger över den till andra sidan. Snyggt. Snyggt skott där, alltså. Det är så bra försvar så jag täcker för mina egna skott. Kolla nu, Dybala. Dybala. Boom. Boom. Fuck. Okej. Kom in. Ja, men bra pass. Så. Det var inte halvtid, fuck. Vi bara drar full kraft. Vadå, jag inte haft ett skott på mål. Bullshit. Bullshit säger jag bara. Så det är tacklingar 9. Och han har haft 8. Vadå 8 tacklingar? Wow. Dybala. Nej, fuck. Åh, när de gör det. Om jag hade kommit igenom där hade varit. Det hade varit beautiful. Holy shit. Kolla nu. Det är nu trollet börjar. Fuck! Nej! Nej! Åh, bra skott. Och perfekt boll till Dybala. Men han släpper den. What the beep? What the beep is wrong? Nej! Bernard! Fuck me! Oj, har vi börjat? Boom! Perfekt boll till Keita. Och sen lägger Keita bollen till Dybala. Och han gör en body feint. Men han. Fuck. Den där sista var så nära. Vad bra boll. Vad bra. Nej. Han är så snabb så han. Holy shit. What the fuck. Oh my fucking god. Det är målet måste jag kolla om. Jävlar vad snyggt, det ser jättekonstigt, det kommer se jättekonstigt ut när han sköt, för det var såhär lagd. Kolla nu.
What the... Det där ser inte alls ut som en Julius Caesar. Alltså, han kunde skjutit med högerfoten, men han bara, nej, jag drar vänster. Och så sätter han rakt i krysset. Jälar, vad snyggt. Okej, nu vinner vi 3-1. Jag satsar på 3-1 den här gången. Ren tackling, men det hjälpte ingenting. Och nu är han arg, nu skjuter han från typ en mil här. Dybala! Ja, men va? What up? Ey! Foul! Vadå foul? Han får fördel, va? Ah! Oh, jag tror det var straff. Kolla, Messi. Ja, oh, Messi. Ska jag göra det igen? Vi gör det igen. Boom! Ja. Oh. Isco! What the fuck? No, what the fuck? Yes. Okej, nu ska jag ett långskott bara. Jag ska bara komma över till hans halva och bara boom! Den går in. Nej, och oh, den hade ju susat in där. Vi vann matchen 2-1 helt enkelt så. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Like gärna och kommentera om ni vill ha mer FIFA videos. För att jag vill gärna göra mer olika videos istället för bara GTA och så. Om ni inte vill se FIFA så kommentera också vad heter det, något annat spel jag kanske har. Så helt enkelt, ni får det jävligt gött. Och så ses i nästa video och hejdå.